Då var det dags för ytterligare en i denna serie om Mattias matte 3B-material. Den här gången handlar det om 1-3, en introduktion till rationella uttryck samt hur dessa kan förenklas. Och den första punkten är ju då, vad menas egentligen med ett rationellt uttryck? Och vid det här laget har man förhoppningsvis bekantat sig med polynom, och då är definitionen av rationellt uttryck väldigt enkel. För ett rationellt uttryck är helt enkelt en division mellan två polynom. Det är ett rationellt uttryck. Till exempel då, andra gradspolynomet så här, delat på första gradspolynomet. Där, typiskt rationellt uttryck. Två polynom delat med varann kallas för ett rationellt uttryck. Exempel 1. Ange ett valfritt rationellt uttryck där nämnaren har högre grad än täljaren. Ja, i och med att varje polynom har ett gradtal så kan man ju här till exempel dra till med något ganska extremt. Nämnaren får ha grad 72. Sju till exempel. Och täljaren får ha grad 0. Det där uppe är ju faktiskt ett polynom. Obs! 1 är ett polynom med grad 0. Det vill säga, det finns bara en konstant term, då kallar man det också för ett polynom. Fast det är egentligen fånigt att kalla det för ett polynom, men det kallas lik förbannat för ett polynom. Nu tog jag till med något ganska extremt exempel, men hade du givetvis kunnat välja av 17 som helst, så länge den där nere har högre grad än täljaren. Yes, men det viktiga nu då är att förstå att vid division så kan det uppstå något förbjudet i matten, nämligen division med noll. Division med noll kommer ju i det här fallet bero på vad nämnaren har för värde. Mitt första exempel skulle vara helt okej så länge man inte slänger in x-värdet 3, för då kommer nämnaren att ha värdet 0, och division med 0 är ja, förbjudet eller odefinierat eller vad man nu vill kalla det. Så därför måste man passa sig och se till att det där nämnarpolynomet inte någonsin blir 0. Och det blir då en grej som är speciell för rationella uttryck eftersom det finns ett x i nämnaren och nämnaren därmed kan varieras. Så vid division med noll är uttrycket odefinierat. Alltså är uppgiften att förhindra nämnaren från få värdet 0. Man ska helt enkelt sätta upp en liten varningsskylt där det står: på det här rationella uttrycket får man inte använda x-värdet bla bla bla, för då kommer uttrycket att bli omöjligt att räkna ut eftersom nämnaren blir 0. Yes. Vi börjar med det här då. Ett rationellt uttryck. Första gradare delat på andra gradare, där andra graden är skriven i faktorform. Beräkna värdet av uttrycket då x är lika med 2. Ja, men det är detsamma som att räkna ut täljaren för sig och nämnaren för sig och sen ta de båda svaren delat med varandra. Täljaren, på alla ställen det står x, står det nu 2 då. Så 4 gånger 2 minus 12, vilket väl borde bli minus 4. I nämnaren så står det 2 gånger 2 minus 4, som är 2 gånger minus 2, som också är minus 4. Uttryckets värde blir då minus 4 delat på minus 4, som är 1. Och formellt då, för att se, den där minus 4 hörde ihop med den där minus 4 hörde ihop med den. Det hade absolut inte behövt bli samma siffra, men i just det här fallet så blev det det. Här var det inga konstigheter att räkna ut, men B-uppgiften, då handlar det om att förutsäga vad ska vi stoppa in istället för x för att den där gröna klumpen ska få värdet 0.
Så då ställer man sig helt enkelt frågan, vad gör att nämnaren får värdet 0? Nämnaren är skriven i faktorform, vilket är jättebra, för då kan man använda nollproduktsmetoden och konstatera att det är två x-värden, dels x-värdet 0 och dels x-värdet 4. Den faktorn och den faktorn. Klassiskt nollproduktsexempel. Så för de två x-värdena där det är odefinierat så blir nämnaren 0 och det råkade vara 0 och 4 i detta fall. Sen har man då en liten kluring. Ett rationellt uttryck som uppfyller de två villkoren nedan. Klassiker i sådana här sammanhang. Vi vill nu att det ska vara odefinierat om man slänger in minus 1 och 1 på x. Dessutom ska hela uttrycket få en sexa som värde. Alltså efter divisionen ska det bli en sexa. Om man byter ut x mot 2. Och det första man kan konstatera är att den här saken säger någonting om vad nämnaren måste vara. Nämnaren ska nu vara, ja, det finns ju jättemånga exempel, men det allra lättaste är ju helt enkelt köra i faktorform x plus 1 och x minus 1. Det kommer vara ett andra grads polynom, som när man byter ut x mot 1 eller mot minus 1 så får man värdet 0. Så det blir som en bra start att utgå från nämnaren x plus 1, x minus 1. Men sen återstår täljaren. Så strategin då är att räkna ut vad nämnaren får för värde när man byter ut x mot 2. Och sen anpassa täljaren så att det blir rätt. Helt enkelt. Bestäm nämnarens värde då x är lika med 2. Och skriver så här. Nämnaren i fråga var x plus 1, x minus 1. När x är 2 så står det 2 plus 1, 2 minus 1, vilket borde bli 3. 3 gånger 1. Det här betyder att täljaren, om uttryckets värde ska bli en sexa, då x är lika med 2, måste täljaren ha värdet, ja, vad blir det då, 18. Det ska uppenbarligen bli en sexa efter divisionen, och nämnaren i fråga var 3, så någonting delat på 3 ska bli en sexa, då x är lika med 2. Så nu gäller det att skapa en täljare som får värdet 18 då x är lika med 2. Sådana finns det ju enormt många av. Men det allra enklaste exemplet är ju helt enkelt att välja ett sånt där nolltegradspolynom. Det vill säga ett som alltid är värdet 18. Men om man vill kan man ju till exempel skriva 9x skulle också funka. För då kommer den där nian när den gångras med 2 blir värdet 18. När det delas på 3 så får vi värdet 6 av hela skiten. För det var just vid x-värdet 2 som det här skulle gälla. Det här var första delen om rationella uttryck, vad det är för någonting. Nästa del handlar om hur man kan förenkla dem. Och hela strategin när man förenklar eller förkortar eller vad det nu må heta, det är att man skriver täljare och nämnare polynomet i faktorform. Och när det är skrivet i faktorform så ser man vilka faktorer som eventuellt är onödiga, vilka som är gemensamma. Det vill säga, om vi skulle ha ett sånt här x minus 5, x minus 3. Och så delar man det på x minus 3, x plus 5. Så kommer den här x minus 3-faktorn att vara gemensam. Och det skulle gett oss x minus 5, x plus 5 som svar. Så strategin bygger på att de är skrivna i faktorform. Och då gäller ju förstås, hur får man dem dit? Ja, men det säger ju bara ren polynomräkning. Det har man förhoppningsvis en viss känsla för sen tidigare uppgifter. Men vi provar. Den här första
Ja, då skulle jag säga bryt ut 5 ur täljaren. Då står det 5 x plus 2 delat på x plus 2. Sätt gärna en parentes kring det där nämnaruttrycket bara för att ja, hjälpa er själva. Den faktorn är gemensam, kvar blir siffran 5. Och hur visste jag att det var just 5 som skulle brytas ut? Jo, 5 och 10, vad har de gemensamt? Jo, de har siffran 5. Den andra här kan man börja med att konstatera att man kan bryta ut, ska jag säga, bryt ut 2 ur nämnaren. För 2 och 8 har siffran 2 gemensamt. Då får vi x plus 2, 3 stycken sådana parenteser. Och man kan ofta tänka i sådana här uppgifter att om det är möjligt att förenkla så kommer det dyka upp en sån där x plus 2 eller flera i nämnaren också. Okej, bryter vi ut en tvåa så står det x2 minus 4. Den där nere är ett andra grads polynom som antingen då kan konjugatreglas eller PQas, fast PQ känns lite overkill. För man kan faktorisera den genom att skriva den som de två parenteserna x plus 2, x minus 2. X plus 2 upphöjt till 3 i täljaren, en tvåa sen tidigare, x plus 2 och x minus 2. Och nu kommer då det som inte var helt oväntat, nämligen att en av de där tre där uppe kan strykas mot den där x plus 2 där nere. Så det slutliga svaret blir att vi får kvar 2 stycken x plus 2-or och en tvåa som vi bröt ut samt en x minus 2. Det är de faktorerna som klarat sig, eller vad man nu vill säga, de som inte kan strykas. På motsvarande sätt är ju det här mest en fråga om att känna sig trygg med att faktorisera. Till exempel om man inte såg konjugatregeln där i nämnaren. Ja, men då gäller det att tänka, vilka två x-värden gör att den där x2 minus 4 blir 0? Jo, 2 och minus 2 skapar två faktorer därefter och sen ska stryka de gemensamma. Här, samma sak, konstatera att det går att bryta ut. Det är den frågan man alltid börjar med. Man ställer sig frågan, går det att bryta ut? Ja, här tänker jag till och med bryta ut både ur täljare och nämnare. Ur täljaren bryter jag ut ett x, för det finns ett x i alla termer. Kvar får man x2 minus 6x plus 5. Men dessutom ser jag att i nämnaren går det att bryta ut en 4. Typ, sådär. Sen ser jag ett andra grads polynom, där i alla fall inte jag snabbt ser lösningarna. Så därför vill jag PQa fram de två faktorerna i täljaren. Då gör vi så här. Det. Men bra. Ja. Ingen vet. Yes, så nu behöver vi PQa fram vilka två faktorer som gömmer sig. Fem minus 3, 3, 3 plus. Det här är 9 minus 5 som är 4, så det där blir 2. De båda faktorerna får vi via de två nollställena. 3 plus 2, 3 minus 2. X minus 5 och x minus 1. Idén är då att när man har hittat nollställena, ta x minus respektive nollställe. Så har man koll på det där. Så i täljaren så står det nu x som vi bröt ut sen tidigare. X minus 5 och x minus 1. Oj, vilket onödigt långt brakstreck. Och i nämnaren verkar det som att jag får flytta ner den här rackaren en bit till. I nämnaren så har vi den där stackars fyran som man bröt ut sen tidigare. Och x minus 1-faktor. Och inte helt oväntat så finns det en gemensam faktor, nämligen x minus 1.
Stryk den och konstatera att det färdigförenklade uttrycket består av x. X minus 5 delat på 4. Nu känner man sig bara trygg i hur man faktoriserar, hur man skriver i faktorform för respektive polynom. Ja, men då är inte det här så mycket värre än det tidigare. Dessutom kan man ofta få en hint därför att samma faktor ska helst finnas med i både täljare och nämnare. Om det går att förenkla, vilket det väldigt ofta gör i sådana här skolboksskapade exempel. Den här då? Ja, den här är ju en liten luring skulle jag säga. Luringen här bygger ju på att det här uppe egentligen är tre stycken parenteser. Där det står 2x minus 8, 2x minus 8, 2x minus 8. I varje sån parentes kan man bryta ut en 2. Det är frestande att bara bryta ut en 2 och sen glömma att det är tre stycken. Men här är det i praktiken så att man bryter ut tre stycken 2-or. Man bryter ut en i varje 2x minus 8 parentes. Då står det en 2a framför första, kvar får vi x minus 4. Det står en 2a framför andra, x minus 4. Och det står en 2a framför tredje, x minus 4. Det vill säga sammanlagt har vi brutit ut tre 2-or, fått tre stycken x minus 4 parenteser kvar. Ja, här nere kommer vi att kunna faktorisera. Det är en andragradare. Så där tänker jag mig konjugatregeln i nämnaren. Det är ganska inkonsekvent med när jag skriver kommentarer och inte. Men ja. Förhoppningsvis hänger man väl med på ungefär vad som händer här. De tre tvåorna känns väl snyggast att skriva efter varann. Och likaså de här x minus... Nu skriver jag så här. Man hade lika gärna kunnat skriva x minus 4 upphöjt till 3. Typ. I nämnaren så är det konjugatregeln. Så där har man x minus 4, x plus 4. En av dessa tre parenteser blir gemensam. Och det som är kvar i hela alltet är 2 upphöjt till 3 som för övrigt är siffran 8. Två stycken x minus 4 parenteser och en x plus 4. Det är väl ungefär det man behöver säga om att förenkla rationella uttryck. Ibland så finns det en liten sak att tänka på. Nämligen att till exempel det här x plus 5 upphöjt till 3 och 5 plus x upphöjt till 3 kan förenklas eftersom x plus 5 är samma sak som 5 plus x. Vid en första antydan ser det ut som att de inte är samma, men ordningen vid plus spelar ingen roll, så de här betyder precis samma sak. Så svaret här kommer då bli bara en sån kvar. Här uppe hade man 3, här nere har man 2. En enda klarar sig. Så pass upp när man ser sån här plus mellan parenteser eller mellan uttryck, för då är det ofta samma sak. X plus 5 och 5 plus x. Det är bara att det är lite djävulskt omskrivet för att jävlas lite. Därmed färdigbabblat om rationella uttryck för den här gången. Det kommer en till, men då handlar det om flera rationella uttryck efter varandra.